Tjena, Otto här. Idag ska vi prata Physitrack som har släppt sin bokslutskommuniké. Häng med! Klickar du in på hemsidan så finns det en länk till någonting som heter ProHearings. I januari 2025 så var jag gästtalare där och då pratade jag om Physitrack. Men nu kan du även via YouTube gå in och hitta en spellista där alla Physitrack-relaterade inlägg kommer att finnas. Och sen på hemsidan så har jag nyhetsbrev, anmäl dig där om du inte redan har gjort det. Och sen kan man gå in på en dedikerad Physitrack-sida. Ja, Physitrack tog jag till bevakning 2023 på tips av en följare. Och vill man ha en elevator pitch på bolaget så finns det en så kallad one-pager på hemsidan man kan klicka in och läsa. Ja, det jag tycker är viktigt att förstå är att det här bolaget vilar på två ben. Det ena benet, Lifecare, 65% av omsättningen med lönsam tillväxt. Det riktar sig mot vårdgivare. Den affären går bra. Sen har vi Wellness som riktar sig mot anställda som kan få support och hjälp som en anställningsförmån. Det benet har varit lite mer skakigt och under transformation. Så intressant här är ju att se då i siffrorna var man står i att få den affären tillbaks on track. Det som också är bra att förstå och känna till det är att bolaget går mer och mer mot en renodlad licensaffär. Det vill säga att det här är plattformar som ska ge licensintäkter och återkommande intäkter. Och man lämnar då en fysisk verksamhet, framförallt inom wellness där man har haft fysiska hälsobutiker eller motsvarande där man kan gå och träna och så vidare. Men de här har inte varit lönsamma och man har avvecklat den icke lönsamma verksamheten och har dessutom köpt ut tidigare ägare för vissa av de här dotterbolagen man tidigare förvärvat. Och nu så enar man Wellness och Lifecare under ett team med en strategi framåt. Så låt oss titta lite grann på siffrorna då. Ja, men vi börjar med just licensintäkterna och då såg ju Q4 väldigt bra ut. Ni ser den här fina stapeln som är högre än någon annan historiskt. Och tillväxten då i licensintäkter, den dippade ju lite grann i Q3, var nere på 12% och nu är den tillbaka på 17%. Så väldigt gott tecken. Och då är det alltså 83% av totala intäkter som kommer från de här licensintäkter. Och licensintäkter är återkommande intäkter. Givetvis så kanske man tappar kunder också, men man tar betydligt fler än vad man tappar, vilket visar relevans för de här lösningarna. Ja, vi byter graf och så tittar vi på 12 månader rullande årstillväxt. Den orangea linjen, vi har ju då sett en avmattad tillväxthastighet under en ganska lång period. Men nu har ju den trenden då vänt upp i samband med Q4-rapporten. Så nu taktar vi på totalen då en tillväxttakt på 10%. Lägre än vad både bolaget och man själv hade hoppats på. Men att man vänder den här trenden, det är ju tydligt här nu utifrån också affärer som man har kommunicerats redan i Q1. Så att inte bara Q4 vänder trenden utan det har fortsatt ett momentum in i Q1. Och det här gillar jag. VDn här, Henrik Molin, han har startat en kommunikationskanal till marknaden där han pratar om hur det går för bolaget och det har ju släppts flera goda nyheter här på kort tid. Bland annat här då en jätteaffär inom Champion Health. Det var alltså det här benet inom wellness som jag sa har gått lite knackigt. Här stänger man alltså en affär som är värd över 4 år 15 miljoner kronor. Och då intervjuas han och det kablas ut i den här kanalen. Och det här är bara ett exempel av många. Han har också gett exempel på hur den här Physitrack Lifecare-benet har gjort en vårdintegration. Vad betyder det här? Ja, men det betyder att man är ganska djupt rotad i värdekedjan gentemot sjukhus och så vidare. Så det här är ju inte någon hittepå-plattform vid sidan utan det här är ju en djupt integrerad verksamhet med seriös vård. Och det tycker jag är viktigt att förstå. Ja, det jag också gillade med rapporten, det var det operationella kassaflödet. Det var också väldigt starkt, vilket också bådar gott. Här har ju funnits en viss oro i att kassan inte är speciellt stark, att operationella kassaflödet inte har varit speciellt starkt. Men vi ser också nu en indikation på att det här blir bättre. Ja,
Tittar vi då på värderingen så har jag länge varit inne på att jag tycker att den är väldigt låg. Ett bolag som omsätter närmare 200 miljoner och värderas runt 200 miljoner. När det är repetitiva intäkter i en modell som när den skalar kommer att ge bra marginal. Och vi ser dessutom att bolaget vinner stora affärer och gör vårdintegrationer. Vi pratar alltså om en EBITDA-multipel på adjusted EBITDA som man kallar det för i rapportsammanhang. På en under multipel 5. Och bolaget har varit nere på 3,5 när det var nere på en kurs på runt 8 kronor. Därmed en sånt här bolag borde ju ligga runt liksom en multipel på 12 om inte mer. Och det skulle utifrån en rimlighetslogik då ge en riktkurs på 35 kronor. Här har ju Redeye då en liten annan, de lägger in skulderna så det är mer enterprise value relaterad kalkyl de gör. Jag gör en kalkyl på skuldfri basis för jag tycker inte att skuldsättningen är så relevant utifrån den tillväxt och lönsamhet över tid som det här bolaget kommer generera. Så att jag har satt en riktkurs på 35 kronor. Jag kommer definitivt att hänga i det här bolaget för jag är helt övertygad om att det kommer en uppvärdering en dag. Men det är min tro utifrån vad jag ser. Så gör din egen analys som alltid. Ja, nu låter jag otroligt positiv, vilket jag är. Men vad är det då som inte är bra? Ja, jag säger så här. Det som är bra är att bolaget är transparent med det som inte är bra. Det vill säga om man läser vd-orden så förklarar vdn varför man står där man gör med vissa förseningar för plattformslanseringar. Men han agerar på det och tittar man framåt, vilket är det som räknas, så ser det väldigt lovande ut. Och med den låga värderingen så är i mina ögon bolaget bara missförstått. Så att man kan leta och hitta saker i siffrorna och klaga på. Men i relation till värderingen och i relation till momentumet man har och sättet man kommunicerar till marknaden så är det egentligen bara att fler behöver få upp ögonen för det här bolaget. Så då får vi hoppas att de levererar i sina kvartalsrapporter under året. Och då kommer det lösa sig, tänker jag. Och det konkluderar Physitrack för idag. Gillar du mina analyser? De kostar dig ingenting. Men de kostar mig tid, engagemang och driftskostnader. Så bidra gärna med en swish så blir jag ytterligare motiverad att fortsätta mitt arbete. Tack för idag och ha det så bra. På återseende.